Yes, jag står här med Magnus Lindqvist. Vi har precis avslutat vårt första seminarium i Almedalen om cybersäkerhet. Magnus, kan inte du bara berätta kort, hur la ni upp seminariet? Vad handlade det om liksom? Ja, det här är ett seminarium där vi kör någonting som heter Game of Threats. Och det är ju en mer lättsam variant över hur kan du förbereda dig inom ett företag och få upp en god förståelse över alla de saker, både från teknik till processer till människor, och få liksom upp allt på bordet när det gäller vad behöver jag förbereda mig på, vad är det för sorts attacker som kan hända och vad kan jag göra? Och då gör vi det, vad ska man säga, gamification. Vad skulle du säga, vad ger liksom att göra det på det sättet? Vad adderar det? Ja, men alltså om man tittar på vanliga såna här utbildningar så kan de ju vara lite torra, kan man väl säga då, minst sagt. Och att göra det lite mer spelaktigt och kunna ha lite poäng och se att ja, men om jag gör det här draget, vad händer då här borta? Och det lyfter den pedagogiska nivån otroligt mycket och det gör det lite mer roligt och framförallt interaktivt då. Mm. Hade vi någon vinnare? Du sa man samlar poäng. Det var ingen tävling. Men det är klart att det är en tävling. Allting är en tävling i det här fallet. Ja, och här då, inte allt som oftast, så vann ju då den mörka sidan över det. Att de gjorde ett visst antal drag medan företaget då valde att satsa på lite olika andra saker. Och sen så till slut så lyckades då den mörka sidan exfiltrera data och därför vann de då. Mm. Men också lär man sig ju ganska mycket av sina misstag. Mm. Så att när vi ser hur man kör de här sessionerna och sen byter man plats och så spelar man igen och så vidare, så ser man också gång på gång hur företaget blir bättre och bättre. Mm. Och det är ju hela syftet. Förståelsen för båda sidor. Och du, reflektioner, frågor från publiken liksom, kring den här frågan. Vad sades in från publiken? Ja, men det var väl ett par frågor egentligen då. Hur de olika investeringar som man måste göra, kan man översätta det till pengar då? Det var ju en fråga liksom. Och sen den roligaste frågan var väl egentligen så här, men kan företaget någonsin vinna i det här då? Och det är ju den svåra frågan egentligen, om man någonsin kan vinna. För säkerheten handlar ju om att hela tiden jobba på det här och göra det bättre och bättre. Mm. Men alla kommer råka ut för en cyberincident. Mm. Och då handlar det egentligen bara om hur väl förberedd är jag för att kunna hantera det. Super. Tack Magnus. Blir du nyfiken på cybersäkerhet och hur vi jobbar med det och det här gamification, Game of Threats, så tveka inte höra av dig. pwc.se, där hittar du all information du behöver.